november år arrangerar vi ett live som heter Mare Incognito. Det är berättelse för menet som ligger bakom. Det är 40-tal, kanske 1942. Det är lovecraftiansk skräck. Det är färdigskrivna roller. Det är öppet för internationella deltagare. Språk beroende på vilka som anmäler sig deltagare i bolaget helt enkelt. Vi kommer hålla till i Göteborg på en båt där. Och som sagt, det kommer vara en helg i november med tre uppsättningar om ungefär 20 personer per uppsättning. Intresseanmälan är öppen på vår fina hemsida. Och där kommer ni också få mer information.